lyckas för mig, det är att leverera en produkt till kunderna som de förväntar sig och så lite till. Jag säljer bilar hela dagarna och det är bland det roligaste som finns. Jag brinner verkligen för det och att träffa kunder hela dagarna, det är väldigt roligt. Både Mazda och Honda är jättebra bilar. Mina kunder är jättenöjda med sina bilköp för de kommer ofta tillbaka till mig. Vi har sålt Mazda sedan 1980 och Honda sedan 2003. Mazda och Honda är två riktigt bra bilmärken som står för kvalitet, design och framtiden. Vi är ett lagom stort företag som kan ge dig en personlig service. Och då menar jag det verkligen. Viktigt att tänka på miljön idag när man köper bilen.